Välkomna tillbaka. Tja. Vi brisar vidare. Det gör vi. Gult skulle vi gå till. Tänker att om vi börjar med rent. Ren mango. Det här är ju trevligt. Varför inte? Det funkar. Får vi nu i det här testet kommer vi få alla färger i Bäckers färgskala. Nej, jag tänker på i kapsildelar som de har släppt in. Ser, vi har ju köpt alla sorterna briser som finns tillgängliga. Både beställning och ordinarie. Men det finns ju några färgsynpunkter jag har på kapsylerna kanske. Jag också. Det är bra mangoton. En bra mangosmak. Försvinnande god, tydligen. Har vi inte fler eller? Jag har inte fler. Nej. Du får köpa ett flak. Alltså, det är som godis. Det är nog bland den godaste smaken av breezers jag vet. Ja, det är en här och ananas. Och jag är förkärlek för vattenmelon. Mm. Den är okej också, men den är inte lika bra. Men jag tycker vattenmelon kommer på tredje plats. Jag tycker vattenmelon är så pass bra för att vara vattenmelon också. Mm. Att vattenmelon är så svår smak och fånga. Och jag tycker de har lyckats fånga den så pass bra så att man bara, men det smakar faktiskt vattenmelon. På ett annat sätt. Men alltså mango, den här är ju som mangojuice med lite kolsyra och alkohol. Är det alkohol? Jag vet inte, jag har inte känt någon smak. Skulle sånt här få... Det smakar ju inte alkohol. Skulle det är 4% i den här veckan. Jo, men skulle det här funnits en annan var liten så... Då vet man om man hade köpt liksom. Det är inte... Ja, men inte var klart. Högstadiet får man inte köpa alkohol. Jag menar, efter gymnasiala utbildningar så hade det varit svårt. När man var 25. Mm. Det är från den gamla goda tiden. Kom ihåg 20 år sedan. En gång vi hade bett någon att köpa ut och vi hade lämnat en sån här lång lista med vad vi ville. En sån funkar inte. Sen så fick vi lämna pengar. Och här på banken går in och bara ta det här. Orkar inte. Nej, men det här var någon vi kände som skulle fixa. Och det vi fick var 10 kopparbergsider, 10 stycken starkör. Mm. Varsågod. Vi hade ju gjort det ordning så att på den här tiden, jag är lite gammal som ni säkert har sett. Inte lika gammal, men gammal. Då fanns det ju faktiskt Systembolagets katalog. Som hade ju suttit i katalogen. Och det var ju så. Nu var det ju också så att i katalogen så stod det ju inte vad som fanns i butik. Så du kunde ha skrivit ner vad du ville ha. Så gick du till butiken så nej. Nej, för där fick katalogen var ju för hela sortimentet. Mm. Inte butikens sortiment. Det var ju inte särskilda kataloger för särskilda butiker. Utan det var ju samma kataloger i alla butiker. Men alla butiker hade inte allting. Och vill ni veta mer om katalogerna, då får ni titta mer på nästa veckas avsnitt. För då kommer vi prata vidare om katalogerna. När vi provar en ny breezer. Framförallt så kan jag också då berätta vad jag och min klasskamrat i gymnasiet gjorde med katalogerna på den tiden. Ses då? Gör vi. Nej, den är fel.